Och ni där ute, heja och applådera! Vi vänder om kvart. Vi tar igen. Killarna har 7 obligatoriska. Det gäller att vara glad alltså, så att du rekommenderar inte att komma in som surmul här. Jag är jätteglad. Herregud, det här har jag inte väntat mig. Är det första tärningen? Ja, här, jag började bygga när jag var 46 år och så hade jag ett mål. Där ser ni alla ni som inte har fyllt 50, det är ju...